efter vi hade varit i Fuengirola så var det dags för mig och Rebecca att flyga hem 2 veckor över jul och nyår. Och det var skönt att komma hem och släppa upp lite grann på träningen, träffa familjen, fira jul, ha det gött, träffa kompisar, fira nyår också, äta massa god mat. Och det var exakt så det blev. Jag körde inte jättemycket träning utan passade på att vila mig. Jag hade kört ganska mycket den perioden som vi har varit borta innan jul, alltså i december kan man säga. På någonstans 25-27 timmar i veckan. Och sen gjorde jag ett 20 minuters test hemma på Swift där jag körde 370 watt. Så att det var ett riktigt bra resultat och det kändes som att träningen hade gett när jag hann återhämta mig. Sen åkte vi alltså tillbaka till Spanien igen och det är därifrån det kommande materialet kommer ifrån. Vi åkte ganska omgående upp mot Kalpeområdet och Benidorm för att köra träning där. Jag hade bestämt mig för att köra en tävling där också. Ett 4 dagars mountainbike långlopp etapp race. Så det kändes bra att åka dit och testa banorna innan. Jag hade egentligen ingen aning om hur det skulle komma och bli. Förutom att det skulle bli stenhårt. Så vi hittade en bra plats precis mellan Altea och Kalpe där vi stod ett par dagar. Så vi har, vad är det för dag idag? Det är tisdag idag och denna veckan ska jag köra Costa Blanca Bike Race som börjar på torsdag. Så att jag har varit ute och rekat etapp 4 idag, inget material ifrån det tyvärr. Men jag ska byta däck på cykeln nu, det behövs. Jag kör med 2,25 i bak så jag ska slänga på ett 2,40. Jag var nere på en butik förut och köpte 2 stycken däck så att det behövs här bland alla stenar och allt stök så att man inte punkterar. Skulle haft ett mekställ med mig. Lyckas få tag i ett Maxxis, vad fan heter det? Reckon Race 240 och ett Specialized Renegade Control 235. De här har jag faktiskt inte kört med förut. Jag tror jag kommer smacka på Maxxis-däcket i bak och sen får vi se om jag orkar byta till det här däcket i fram. Det jag har i fram har jag ändå kört med rätt länge så det kan vara bra och byta ut det. Kommer även köra med en sån här kurv. Fan vad den här heter, men lite speciell form. Kolla här. Ja, den är typ, ser ut som en triangel eller något. Jag vet inte varför det skulle vara bra, men det verkar som det ska vara bra. Så vi ska slänga i den här också. Och lite vätska. Nu kör jag ju bara med vätska med det här Maxxis-däcket. Och det funkar ju bra, men det var ju bättre för att skydda mot genomslag. Alltså skydda fälgen. Kunna köra lite lägre lufttryck. Dock ska man nog inte göra det här. Bara för att, ja, inte få punktering så lätt. Utan köra med lite mer luft för att säkra upp sig. Bara till att börja kränga däck. Det är riktigt bra grejer om man inte har en kompressor för att köra upp tubeless däck. Airshot heter den.
det blev jävligt bra. Jag funderar på om jag ska ta andra däckar också. Jag har inte bestämt mig än, men det är lika bra att göra det än att inte göra det. Ja, det där blev ju rätt bra faktiskt. Fuck, nu trampar jag skiten. Jag lyckas smacka på två nya däck som förhoppningsvis kommer göra att jag får bättre fäste och inte punktera nu när jag ska köra Costa Blanca Bike Race, ett 4 dagars etapplopp. XCM här i Kalpe-regionen. Hittills har jag tränat på bra. Vi var ju hemma 2 veckor över jul och nyår. Kom tillbaka sen när vi varit ungefär här i 1 vecka. Och jag har kört på bra. Körde 1 vecka som var 31 timmar. Förra veckan var 21 timmar tror jag. Och denna veckan får vi se. Det börjar ju bli typ 20, men inte så noga i och med att jag kommer köra 4 stycken tävlingar nu då. Så jag försöker fokusera lite på det. Har haft lite svårt att återhämta mig. Har försökt köra lugnt och liksom bort och så denna veckan och trappa ner lite grann på det för att komma i någon sorts form. Men det är svårt, alltså man vill ju reka banorna och sånt och de är ganska tuffa och långa och sådär. Så ja, jag vet inte, det får gå som det går. Alltså det är ju internationellt motstånd som heter duga, så ja, jag har egentligen inga förhoppningar mer än att det ska bli jävligt kul att racea och ja, se det som riktigt bra träning och köra nya stigar. Alltså de här banorna är ju riktigt episka. Det lär inte bli så mycket mer gjort med cykeln idag. Jag har ju, fan, jag har satt mig i vätskan också. Jag har som sagt kört mitt pass idag på 3 timmar, rekat etapp 4 som var lite enklare än de andra etapperna. De andra är rätt tekniska och svåra, alltså mycket sten och nedfarterna är svåra. Alltså det är inte som långloppen hemma som är sjukt lätta i jämförelse, utan här är det liksom, kör man ut för en kant så dör man. Det är sköj, jag tror det passar mig bra så länge som man inte råkar ut för några missöden. Alltså liksom ett misstag så kan man ju komma ut i sidan och köra en kull eller punktera, så att, ja, vi får se. Väl så kommer jag också vara med i Inget vilo Hempodden, en intervju med mig som jag ser fram emot. Det blir min första gästning i en podd egentligen. Sen har jag spelat in mycket videos och så, men det ska bli intressant att få testa på det här poddformatet. Vi får se vart det leder till. Det lär väl komma ut på deras podd som ni kan söka på Spotify eller ja, där man lyssnar på poddar egentligen. Inget vilo Hempodden. Ser den här. Det bör komma ut innan den här videon. Borde de ha sagt ett datum när det release är. Det har jag glömt av. Det skriver jag här också. Imorgon så ska vi reka etapp 2. Det är ju alltså onsdag imorgon och första etappen är på torsdag. Så att imorgon blir lite kortare. Ska försöka få ett 2 timmars pass och reka etapp 2 som är tempo. 14 kilometer med 700 höjdmeter ish. Kör upp på den kullen som är, ska vi se här. Där borta, den ska vi upp på. Så det kommer bli riktigt gnetigt och gött. Det ska bli fint. Ska försöka styra ihop med Rickard Larsén som är här och kör och Axel och Edvin Lind som också är här och kör och Therese Andersson som också kommer att vara här och köra. Vi får se om jag tar med det i den här videon. Jag har ingen struktur alls på det här utan jag bara spelar in massa material och sen får jag klippa ihop det så får det bli vad det blir. Så...